Ja. Tack så jättemycket. Ja, det känns alltid oväntat sådär på en utmärkelse. Väldigt kul att vara på en sån här gala, lite annorlunda mot vardagen som elitorienterare annars. Det är såklart många jag vill tacka. Framförallt min familj och min kära fru. Men sen vill jag även tacka alla klubbmedlemmar i helgen. Allt ifrån små knattar till motionärer, gubbar och gummor som är med på träningarna och gör alla träningar till härliga upplevelser. Kul att träna ihop. Jättekul. Och sen vill jag tacka alla tränare och övriga lagkamrater. Sen passar jag på här och tacka succé. Det är kul att vara på den här galan då. Det var väldigt kul att få vara med på Superstars-tävlingen, även om jag inte lyckades slå Henrik. Men han var ju århundrad. Tack så jättemycket! Vi andra normala människor, vi prenumererar på tidningar och olika kabel-tv-abonnemang och så vidare. Vad prenumererar du på? Runners World, faktiskt. Bra partidning. Jag tänkte mest på att du prenumererar på segrar, för hur många gånger i dag har du vunnit? Nej, jag vet inte faktiskt. Jag inte... Det är ett härligt lyxproblem. Nej, men det känns jättekul, men det är inget jag tänker på sådär. Hoppas att det inte blir långtråkigt, att det är en sporre för övriga idrottare här i Nyköping att träna ännu hårdare och jobba mot sina drömmar. Ta i nu, för det här är kvällens sista fråga också. Ta i nu, vad vill du vinna framöver? Vad vill du bli bäst i? Vad är det du vill göra? Till sommaren går VM i Frankrike och där kommer en fransk mångfaldig världsmästare avsluta sin karriär på hemmaplan. Och mitt mål är att slå honom på hans topplista.